Jag är allt det, men jag är mycket mer. Välkommen Sofia Janok. Tack. Det finns ett otroligt tydligt budskap. Det är lite, om jag ursäktar språket, en fuck off-visa det här. Ja, det är tycker jag det känns som. Vad tycker du? Ja, men det är tydligt. Det är samernas nationaldag idag och jag tycker det är på tiden att urfolksrättigheterna faktiskt blir alltså respekterade. Så att jag tyckte det passade bra att göra en låt, släppa idag. Ja. Vi håller med. Ja, vad fint. Ja, men citera lite ur texten här. Dila inte med mig som en rättstvist mellan ditt mitt rader på vitt, historiska lögner och påhitt, antirasist my ass, när du inte ser från vem du snott all din cash. Hur arg, alltså, den här känslan, om du liksom formulerar den, vad handlar det om? Ja, men det handlar om ett kolonialt övergrepp och förtryck som har pågått under en ganska lång tid. Man har ju tagit, man vet ju att man har tagit land från samerna redan då när man, ja, men rasbiologins tecken, när man sa att samer var mindre värda, så var det som en ursäkt att göra det. Men idag så lever de där kvar, för man har liksom inte löst de där grejerna. Så det blir ofta konflikter ibland och så ska det lösas i rättssalar. Det syns inte så mycket om samer någonstans egentligen. Det är som att man är lite bortraderad ur både historien och samhället i övrigt. Är det så att vi vurmar för mycket för andras ursprungsbefolkningar och inte våra egna urbefolkningar? Jag tror att man kanske har kommit så långt att alla inte riktigt har greppat att det faktiskt finns ett urfolk här som har precis samma historia som i till exempel Nordamerika, Sydamerika, Australien, Nya Zeeland. Det är samma story liksom, och det känner man ju när man träffar urfolk världen över. Att man som bröder och systrar, både gemenskap i kulturen, hur den yttrar sig, men också i vad samhället har liksom utsatt oss för. Vad är det som är så fantastiskt i kulturen, tycker du? En stolthet, en närhet till jorden. Det är så tydligt att när jorden mår dåligt så mår vi dåligt. Och det tar jag också upp i låten. Att många unga som mår dåligt är väldigt hög självmordsstatistik till exempel. Och så där. Och jag tror att det beror på att man, den här exploateringen av naturen, man är liksom, det är nog nu. Det har nått... liksom. Varför lyssnar inte politikerna i den utsträckningen som de borde? Jag tror att det finns en ganska låg kunskap där också, faktiskt. Sápmi ligger ju inte i de delar där det bor mest människor. Så jag tror att de här frågorna kanske känns för avlägsna. Men faktum är ju att det fortfarande hämtar vi ju de flesta resurserna upp från Sápmi. Och fortfarande så, det är det som är unikt med just urfolket i Sverige, att vi har en levande urfolksnäring, rennäringen. Men det krävs ju de här, alltså man behöver land och vatten. Om man skulle göra helt rätt för sig, det är väl väldigt dyrt. Landar det inte i det? Jag tror att det är det. Oh. Jag tror att det är det. Det är för mycket resurser helt enkelt som står på spel. Mm. Men man skulle kunna, det finns ju olika sätt att göra det på, men i alla fall respektera mänskliga rättigheter för urfolk enligt FN. Det är liksom ett ganska lågt krav. Och man kan be om ursäkt för tidigare oförrätter. Det kan man göra. Det är många som har gjort det i många länder, men inte Sverige. Nej, Australien gjorde det senast. Ja. Hur lever, tycker du, jag menar, du är en väldigt tydlig representant för hur den samiska kulturen liksom har förökat sig i populärkulturen i största allmänhet också. Hur lever det där idag ute i landet? Jag tycker det syns mer och mer. Många unga som tar ton allt mer. Vi är en väldigt stolt generation nu. Om man tänker på att jojken till exempel försvann ju ur min generation, eller min släkt, för 2-3 generationer sedan. Men idag är det liksom helt öppet och fritt och jojk, och man gör det med den glädjen. Så att jag tror att i och med att man fortsätter exploatera landet så är det många som börjar få nog liksom, och säga ifrån. Och börjar bilda sin opinion, men som hörs. Du pratar om kunskap, men det är inte också så att man faktiskt inte har fattat det här med... Du berättade att jojka när du var liten, det var liksom fult. Det fick man inte göra. Nej, jag fattade inte riktigt själv när jag var liten. Jag fick höra det sen, att jag ska inte berätta det gärna för de äldre. För att det var fortfarande, ansågs fortfarande vara lite, ja, men skam och synd. Och det är ju knappast någonting som kan ha kommit inifrån. Nej, självklart. Det är ett makt. Men det ser vi på folk över världen, att man utövar liksom makt med att förbjuda saker som hör till den kulturen för att det känns främmande och sådär. Men faktum är, som mamma brukar säga, att vi finns ju fortfarande kvar. Jag pratar samiska hemma, jag jojkar, renarna lever fortfarande. Jag tror att vårt folk är så knutet till jorden så att det liksom går inte att trycka undan det. Det finns ju någon sorts inneboende musik i jojken. Alltså, det kommer så naturligt till jojken på något sätt, va? Kan du beskriva det som artist? Den är väldigt rytmisk och fri. Jag älskar jojken framförallt därför att
man får låta rösten flöda fritt och liksom ta känslorna direkt ut i toner. Mm. Det, med ord så låser du in det i fyrkant. Jag brukar tänka att samiska kulturen är som rund i övrigt. Så jojken också som en cirkel med så här, det är fritt. Nu har jag gjort den på svenska för att blanda, göra det tydligt så att säga. Du har samarbetat också med lite andra artister. Precis, jag har samarbetat med Ad Boy vs Cliff, en duo som är från Umeå där jag bor. Och jag ville också göra något på svenska, så ville jag göra ett annat sound, en annan ljudbild än den jag vanligtvis framträder med, så att, och ville att det skulle liksom vara kommunikativt, mycket text och... Kommer det med på svenska? Det får vi se. Jag hoppas det. Nu, jag kände också att bara bomba ut en låt så fort den är klar. Så får se vad som händer. Bomba är inte fel. Så. Hur ska du fira den här dagen då? Ja, jag firar här med er. Det känns jättefint. Ja. Men jag drar upp till marknaden. Det är Jokkmokks marknad. Till Jokkmokk. Ja. Hjälpa familjen lite. Hjälpa familjen, träffa... Ja, man har ju typ 400 kusiner som kommer dit, så det är läge att putsa fram konten. Men om man vill lyssna på dig så kommer du vara i Göteborg nästa helg? Precis, nästa helg och så Uppsala. Mm. Kommer hit ner till södra regionerna. Du är strålande framförande. Ja, tack snälla för att du kom hit. Tack själv.